Ni från Trygghetsrådet har ju gett ut skriften Släpp taget, och det lite grann handlar om att folk ska byta jobb i tid. Utveckla. Alltså, vi ser ju, vi möter ju de som träffar oss, de som kommer till oss, de har ju blivit uppsagda på grund av arbetsbrist. Och var och varannan av dem, när de väl har fått sin lösning, för man ska ha respekt för att det kan ta lite tid och vara lite bumpy road, säger att det här borde jag ha gjort för länge sedan. Mm. Varför har jag inte själv släppt taget och vågat söka ett nytt jobb? Och väldigt många pratar om trygghet och sådär, men det som era studier visar är att många vill byta jobb, och när de väl gör det så blir det bättre både för dem och... Ja, vi ser ju allmänt att om man utgår från individerna som vi träffar, så alltså praktiskt så blir det, man får bättre eller lika bra betalt än vad man hade innan i 2/3 av fallen. Om man får bättre eller lika bra befattning som man hade innan, så liksom, det finns inget bärande skäl till att välja bort att byta jobb. Och då har vi då, de vi träffar, de har alltså utan egen förskyllan på grund av arbetsbrist förlorat jobbet och hittar ett nytt jobb med lika bra förutsättningar eller bättre. Vad behövs då för att fler ska våga byta i tid? Alltså det stora hindret som vi ser, det är nästan allt som oftast, de som inte vågar plugga i vuxen ålder, det är ekonomi. Mm. Det är liksom att ha råd, att ta sig råd, att ha möjligheten att avstå kanske från någonting. Och efter 47, efter 50 så är det svårt, det går inte att få CSN. Det finns ingen möjlighet att få studiestöd. Så vi tycker att man måste stötta samhället. Vi behöver se till att de som vill byta jobb mitt i livet, de måste få ekonomiska förutsättningar, möjligheter att finansiera det. Och det andra är att kanske få hjälp av någon sån som vi är, rådgivare. Det behöver inte vara från Trygghetsrådet, men studie- och yrkesrådgivare som kan stötta på vägen, tala om var kan jag med min bakgrund skruva om min profil och bli mer aktuell och fortsätta utvecklas på arbetsmarknaden. Det tror vi är jätteviktigt. Om du avslutningsvis tittar framåt, kommer vi ha ökade jobbyten? Kommer vi byta jobb oftare? Hur kommer det se ut, tror du? Jag tror ju det. Jag tror ju det. Och gig ekonomiskt och så vidare, det som diskuteras nu, som kanske är i sin linda men enligt en del av redan börjat, det tror jag vi kommer att se allt mer av. Och den här snabba förändringen, digitalisering och automatisering som sker, där allting som är regelstyrt kan digitaliseras, automatiseras, och väldigt mycket av det vi ägnar oss åt i vardagen på många, många organisationer och företag, det är faktiskt regelhantering liksom, vilket gör att det kommer inte behövas människor där. Så ja, det kommer bli en stor förändring, absolut. Mm.